Älskade Kersti, nu får du äntligen lite lugn och ro. Se till nu så att du inte askan flyger hitåt. Åh, jag låter riktigt liv. Åh, för fan. En normal man och två små gulliga barn. Och jag tar en omelett fast byter ut pommes mot sallad. Jag pratar ju om någon som ska ingå i ett framtidstänk här. Jag kan inte leva med någon som inte äter pommes fritt. Jag har inte tid med det. Elsa är mitt livs kärlek. Vi vet att vi har varandra. Vi har en ömsesidig respekt för varandra. Vi älskar varandra. Jag accepterar ditt jobb. Jag tycker bara inte att du behöver gå naken till jobbet. Jag orkar inte må dåligt längre. Jag vill se fram. Vacker utsikt. Anita. Sten. And your beautiful wife. I'm his mistress. Känslor är väl ingenting man kan rå för. De kommer ju bara när man minst anar det. Jag visste att det var för bra för att vara sant. Att du var för bra för att vara sant.